God morgon och välkomna till en vlogg. Ny vlogg, eller en vlogg, jag vet inte riktigt vad man ska säga eftersom jag har inte gjort den förut. Men ja, välkommen till en ny vlogg. Jag har precis vaknat så jag känner mig, alltså jag är väldigt trött. Klockan är 8 på morgonen och alltså jag vet inte vad det är med mig, men senaste tiden så, alltså även om jag är ledig så vaknar jag typ tidigt ändå. Och jag vet inte om jag hör mig nu, frågan är galna. Hör ni? Ja, i alla fall, klockan är 8, jag är vaken, det är fint väder, äntligen. Så jag ska sitta och dricka lite kaffe och sen, jag tror Jimmy kommer sova typ till 10. 11, så jag har väl 2-3 timmar att göra någonting för att vi får se. Jag kanske bara chillar på balkongen faktiskt, för jag är skönt att ha morgonen för sig själv typ. Alltså jag är så trött. Jag la mig ner, jag vet inte om ni kan höra mig, men jag la mig ner för att titta på YouTube för att jag bara, men vad ska jag göra? Och så nu, det var den sämsta idén. Alltså mina ögon bara stänger sig. Och ja, jag måste ladda kameran i alla fall, för den kommer dö snart. Jag var jättegärna med den idag. Så jag får ladda kameran helt enkelt. Och sen och jag får bli pigg. Alltså vad är det? Jag kan inte vakna tidigt. Vad är grejen med att man vaknar tidigt och sen så är man trött? Och det är inte att man vaknar så här att man måste gå upp, utan man vaknar av sig själv. Men man är trött. Det finns inget mediterande, okej. Men vi hörs när allt är lite mer uppstyrt. Kan vi också diskutera, alltså jag vet inte om ni ser, men alltså den här palmen. Det här bladet. Det har blivit så stort, det har växt så mycket och bryr inte om den död. De är plast, men palmen är riktig. Vi har bara haft det här bladet som är så här lite grönt jättelänge. Och sen det här kom från typ en vecka. Så bara kom det en pinne. Så den var helt liksom så här. Och sen så nu har den bara slagit ut och blivit hur fin som helst. Sen har vi en till palm här också. Den har faktiskt också växt. Och jag tror det är några palmer som, eller några blad som har växt och blivit glad. Klockan är typ 9, vilket fortfarande är sjukt tidigt för oss faktiskt. Men vi ska fråga oss med Tanja på Soho. Och jag kan säga att jag är fortfarande lika trött. Mina ögon är jättetorra. Men ja. Sen ska vi nu till Camp Cove i alla fall. Så det blir mysig liten dag. Kolla jag i den istället för den. Ja, det är bra att kolla i den. Ja, det ska kolla i den. Där är Tanja. Hej, hej. Vi kommer Tanja. Vi gör 10 frågor. Vad heter du? Jimmy. Hela ditt namn. Jimmy Kajmika Sjön. Hur gammal är du? 20 någonting. 20 någonting. Vi kommer Karo! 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 Du är jättesugen att du väntar i typ 3 timmar. Det är inget. Fråga 3.
Vilken är favoritfärg? Jag tror när solen kommer igenom. När solen går igenom havet, den blåa färgen som blir då. Det är min favoritfärg. Typ reflektioner då eller? Mm, typ. Okej, fråga 4. Vad åt du senast? Jag åt senast 3 egg omelette with tasty cheese, bacon and tomato. Tomato? And a 3 toast and a big large cappuccino with 1 sugar, please. Nice. Oh my god. Oh my god. Oh my god. That was so tasty. Oh, so good. So good. Where's Caro? Caro, there she is. Yay! Caro! Nej, det inte. Question 5. Yes. All right, Mike. All right, Mike. All right, question 5. Okej, nu kör vi. Det här är den bästa investeringen ever som inte vi har investerat i. Nej. Den är typ 6 kvadratmeter stor filt. Så man kan ligga i sanden utan att bli sandig. Ja, för ingen gillar ju sand faktiskt. Jag gillar inte sand. Men det är ändå nice att vara på stranden. Man gillar inte sand. Fortsätt rakt fram med det sen så fastnar du tränar. Takeover av IBCNs vlogg. Vi har nu kommit till Camp Cove, vilket ligger längst upp i Southhead. Här är Sydney och det är en av Sydneys mest kända stränder. Och det är inte så jävla tråkigt alltså. Sydney har ungefär 72 stränder som är runt om hela stan. Så det finns ju överallt i princip. Men detta var en av de stränderna de började segla in i. Så nu har det öppnat havet rakt ut där. Och det är school holiday så det är så mycket unga överallt. Så det är typ ett militärområde här så man får inte flyga drönare och sånt runt här omkring. Men det är så nice. Ska se om vi kan få en bra plats här. Och jag är riktigt redo. Här är Idisen på vift. Vi ska ta ett dopp. Det är ungefär typ 22-23 grader i vattnet. Och här är Tanja. Karo redo för att bada. Okej, okay. Swim time. Kolla in detta vattnet då. Alltså, drömmen eller? Alltså, solen måste ju typ vara klockan 12 för kolla, skuggan är rakt uppifrån. Men alltså det är så här typ röd sand som det är i Australien också, men det är så sjukt klart vatten. Och sen är hela stan här borta. Kallt i vattnet. Det är verkligen inte kallt i vattnet. Här är det sen. Ja, åh, det här är inte kallt. Så det är inte så kallt här i vattnet egentligen. Det är typ 23 grader. Men när det är liksom 34. Det är som i Sverige. Alltså grejen med det här är. Alltså temperaturen har typ skiftat hela tiden på grund av current. Så det är alltså olika strömmar som kommer in. Som gör att det blir olika temperatur. I vattnet. Så här är det inte så mycket beroende på om det är sommar och så. Det kan liksom vara efter sen sommar liksom. Och det är varmare då än vad det är tidigt på sommaren eller mitt i sommar. På grund av alla strömmar. Och det är också så mycket valar och delfiner och råttor och sånt följer. Så man kan liksom sitta här och bara se en, vet du, en knölval simma förbi med sina ungar och hoppa vissa säsonger.